Nu Jonathan Lundqvist som är ordförande för den svenska sektionen av Reportrar utan gränser. Jag dör hellre stående än lever på knä. Det sa Charles, chefredaktör på Charlie Hebdo. I intervjun la han till att det kanske lät pompöst. Men sån är yttrandefriheten. Lite pompös. Precis som de flesta principer. Det är lätt att säga att man är för yttrandefrihet, men svårare att leva efter den principen. För yttrandefriheten handlar inte bara om dig. Inte bara om att du ska få säga vad du vill. Alla vill försvara rätten att uttrycka det man själva står för. Och alla vill ha rätten att höra det man själv tycker. Men yttrandefriheten kräver också saker av dig. Att du ibland får höra, läsa eller se saker som du inte håller med om. Saker som du avskyr. Saker som rubbar din världssyn och som gör dig upprörd eller arg. Yttrandefriheten som princip kräver av dig att du skakar av dig och går vidare. Att sträcka sig efter vapen för att tysta röster gör oss alla fattigare. Oavsett om det vapnet är en Kalashnikov eller lagar. Vi har samlats här idag för att sörja de människor som dödades i onsdags. Men också för att hedra den princip som de dog för. Och för att påminnas om att andra just nu hotas på samma sätt. De hotas av människor som inte respekterar principen. I Sverige, i Europa, i världen. Allt på grund av bilder, karikatyrer eller artiklar. Vi har samlats här för att ingen vill leva på knä. Yttrandefriheten är rätten att häckla makthavare, kritisera idéer, driva med religioner, vara spretig, slå uppåt, slå neråt. I alla samhällen finns yttrandefrihet för det som är accepterat. Det som faller innanför det anständiga. Vad som avgör är hur vi behandlar de som faller utanför. De obekväma, provokatörerna, de politiskt extrema, satirikerna, de annorlunda, de jobbiga och de envisa. De som tittar på världen på ett annat sätt och drar andra slutsatser. Yttrandefriheten är en rättighet som inte behövs för människor som tycker rätt. Det är en rättighet för dem som tycker fel. Bara för dem är den värdefull. En dag som denna är det lätt att stå upp för yttrandefrihet. Efter attacken mot Charlie Hebdo finns det gott och ont. De goda höll i en penna och de onda i ett semiautomatiskt gevär. Det gör det lätt att stå upp mot de onda. Men hoten mot yttrandefriheten tar inte alltid så drastiska former. De som vill begränsa yttrandefriheten gör det ofta med andra medel. Med lagar som begränsar yttrandefrihet, som i värsta fall leder till fängelse, tortyr eller mord. Hot om våld leder till självcensur, hot om social uteslutning likaså. Hur behandlar vi våra obekväma? De som tycker annorlunda. De som utmanar det anständiga och de som sårar oss eller provocerar oss. I Sverige har oerhört få medier publicerat de karikatyrer som stått i centrum för de senaste årens våldsamma konflikter. Tidningsredaktioner hänvisar till att det är känsligt, att det kan såra. Vi begränsar debatten, ger efter för påtryckningar och utsätter andra för fara. Det som hände på Charlie Hebdo var inte en isolerad händelse. Samma sak var nära att hända på Jyllandsposten för några år sedan. När allt kommer omkring är det debatterna som tvingas fram genom att lyssna på andra obehagliga ämnen som är demokratins signum. Det som skiljer demokrati från andra styrelseformer. Debatterna är livsluften som garanterar delaktighet, förändring och politiskt engagemang. Vi vill verkligen ha ett debattklimat som tystnar allt mer av rädsla för att stöta sig med någon. Vad får vi kvar? När övergår omsorgsfull hänsyn till begränsande ängslighet? Kampen för yttrandefrihet börjar i oss själva. I vår tolerans mot andra människor och deras idéer. Att de får säga vad de vill utan att vi provoceras. Att vi som vuxna människor tar vårt ansvar, himlar med ögonen, skakar på axlarna och går vidare när vi ser något vi inte tycker om. Eller varför inte ge svar på tal?
Det är demokrati. Och det var något som tecknarna på Charlie Hebdo förstod och fick betala det ultimata priset för. Lev för principen. Lev stående. Det kanske låter pompöst, men det är värt det. Je suis Charlie.